Välkomna till Il Calcio al Corso 46, 46. En siffra som betyder både det ena och det andra har man fått lära sig här på Corson. Precis som att Corson inte visste det. Men det kan vi återkomma till vad 46 betyder. Eller så återkommer vi inte till det. Spaniolo, du är hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Vi står här och det är lite kallt här. Bra, det är en kylig morgon här i Stockholm. Man önskar att man vore nästan nere i dina trakter i Puglia. Ja, det önskar ju du titt som tätt. Ja, kollar ut över de albanska bergen. Men nej, vi får nöja oss med Stockholm, det är vackert. Du får nöja med någon itch istället för albanska berg. Jag är trött på itch. Det får vara nog med itch. Han jobbar mycket med ironi nu, Spaniola. Men vi ska börja med någonting som inte alls har med ironi att göra. Och det är ju den fantastiska, det är en otroligt skön Serie B som spelas den här säsongen med, jag är på väg att säga, en mängd nykomlingar som går som tåget. De går i alla fall klart bra utom Porto Gruaro då, som inte går speciellt bra. Jag tänker såklart Novara, jag tänker Varese, jag tänker Pescara som inte går så dumt. Nej. Ja, precis, det är en, helt klart en mängd nykomlingar som går väldigt bra. Och vem hade kunnat trott innan att lag då som Novara och Varese då framförallt skulle ligga i toppen. Och bara det faktum att Novara har lett serien med 7 poäng och fortfarande har liksom 4 poäng ner till de här stora tunga lagen. För det måste man ändå förstå liksom, att Siena och Atalanta i det här i årets Serie B. De ska ju defilera hem det här. Ja, det är som Real Madrid och Barcelona i den spanska högsta ligan. Alltså det är en extremt stor skillnad på lönenivåer. Det är rent liksom, truppmässigt, tekniskt. Om man kollar på spelarmaterialet så är det... Ja, det bör vara en väldigt, väldigt stor skillnad, men det är också det här som är charmen med fotbollen. Att du behöver inte, alltså, namnkunniga lag behöver inte alltid vara de bästa lagen. Och det här är ju ett ypperligt sånt exempel. Och det här är också ett tecken på att man kanske inte alltid behöver följa Serie A, utan att Serie B är faktiskt en riktigt, riktigt skön liga som fler borde följa. Det finns väldigt tillgängligt också skulle jag säga. Det finns bra på webben, matcher streamas. Mm. Jag har sett många av Toros matcher, jag har sett Novara, Varese, ja, allt möjligt. Så. Och det är 4 riktigt sköna matcher den här helgen också. Vi börjar fredag, Novara Pescara, sen har vi Varese Siena, Torino Empoli och Livorno Padova. Det är 4 riktigt tunga matcher. Och vi börjar med fredagsmatchen. Serieledaren Novara mot Pescara, alltså 2 nytkomlingar. Novara 12 raka utan förlust, de föll senast, eller senast de föll ska jag säga, så var det faktiskt mot Varese, så det måste till en annan nykomling för att någonstans besegra dem. Och gången de föll innan det, då var jag på plats på Olympico och såg dem falla efter 2 utvisningar. Men vad har du för fundering första matchen här, Novara Pescara? Ja, först jag tänker att Pescara, Adriatici, de är på gång. Och jag tror inte att, trots att Novara då leder serien och de ser fortsatt bra ut, så de ska inte vara helt säkra på att vinna den matchen. Men efter att dels sett dem själv live och sett matcher så är de väldigt bra hemma. Och det är konstgräs och du vet ju... Inte minst vi som följer den svenska ligan liksom, att det har betydelse. Ja, vi som följer den svenska ligan, vi vet ju att det spelar roll. Exakt. Nej, men vi som bor i det här landet i alla fall. Nej, men det är klart att det har en jättestor betydelse. Och efter varje match, där det är första gången som någon av de här lirarna spelar på konstgräs, spelar en match på konstgräs, så blir det alltid klagomål. Och, du vet, ja, det var jobbigt i vändningarna, bollen studsar konstigt och så vidare. Så att, de är starka hemma och det är min stor favoriter, helt klart. Vad ska man säga om Pescara som kommer på besök? Det är ju en gammal klubbdirektör till dig som kommer att hälsa på. Det är ju alltså Fabrizio Lucchesi och alla ni romanisti som tittar på det här, och ni är ju många, ni där ute i Malenas harem som vi lite skämsamt brukar kalla det. Har ju också en tidigare klubbdirektör. Det var ju han som satt där innan han blev någonstans utmanövrerad av Franco Baldini. Han jobbar ju bra, Lucchesi. Han har fått ordning på det här Pescara. Och han verkar jävligt sugen på att dra vidare. Ja, det känns som att han...
har gått ner och gjort en vända, kavlat upp armarna och jobbat hårt för att ta någonting större. Det är för min känsla, och han hade ju trots allt Fiorentina förut som var på gång. Sen gjorde han ju faktiskt ett ganska dåligt jobb med Fiorentina. Han tog in, han hade väl 45-50 man i sin spelartrupp som Corvino sen fick liksom rädda upp. Men, precis, det var han som gav Corvino en del av hans hjärtproblem, eller? Ja, en eller två bypass får väl Lucchesi skriva. Pyntar han dem också, eller? Jag tror att Corvino har en ganska bra ställt, så han klarar det. Nej, men skämt åsido, han jobbar bra, Lucchesi. Redan i somras nu så var det diskussion. Han kunde fått Atalanta, han kunde fått Bologna, han kunde fått... Det var till och med snack om en clamoroso ritorno till Roma. Sen kan man tro på det eller inte. Nu säger ju ryktena att det är han som tar över efter Perinetti i Siena kanske. Intressant rykte, säger jag. Ja, det är intressant. Sen bara för att snabbt kommentera det att han var på väg till Roma, så är ju de en väldigt speciell situation. Så Tragitatore brukar du prata om. Så det var ju i så fall en sportchef, Tragitatore, i det här fallet, i och med att det är på väg in nya ägare, och de kommer säkerligen vilja placera någon som de litar på. Det skulle säkerligen inte vara Lucchesi. Han är en bra sportchef. Han har de rätta kontakterna med dels i sportchefsvärlden, alltså om man pratar den stora stora världen, alltså i Serie A och internationellt. Och senare skulle ju bli hem, höll jag på att säga. Det blir ju hem till Toscana i alla fall för honom. Exakt, han är ju bara några mil därifrån. Vi går över till Senas match då. Sena har ju, jag är på väg att säga det tveksamma nöjet för Sena då, men för oss det underbara nöjet att gå upp mot Varese. Varese med sin fullkomligt galna, nästan 27 månader långa svit, obesegrade hemma på Franco Sola, och Sena har 2-5-2 på bortaplan. Det är ingen fantastisk, det är ett okej facit, men det är ingenting som säger att Sena kommer gå in och nita Varese här, även om man har möjlighet att göra det. Ja, precis. Och nu går man ju upp mot liksom Serie B's Juventus här nu, Varese, och man ställs verkligen på prov. Och du ska... Om det är någon som ska bryta den här sviten som de har varje sig i årets Serie B, så är det ju typ Siena. Så att, det blir en otroligt intressant match att följa, och det är alltid kul att se varje sig på hemmaplan. Ja, det är den matchen vi följer i helgen. Ja. Med att, trots att du är Viola och jag är gulröd och allt vad det nu är, så är det här faktiskt det är fan den coola matchen den här helgen. Absolut. Inget snack om det. Så är det. Annan cool match. Om den är lika cool eller inte kan man diskutera. Torino-Empoli. Ja. Empoli som börjar i serien fullkomligt, jag ska inte säga briljant, men de förlorar i alla fall inte. Och sen helt plötsligt så faller man som en fura. Tre raka förluster, nu senast mot Porto Gruaro av alla lag, på ett mycket, mycket besynnerligt sätt på hemmaplan. Och någon slags kris har vi ju helt klart att göra med Empoli. Vi ska återkomma till den alldeles strax.